1996 gjordes en viktig upptäckt. Genom att blockera en signalväg på vita blodkroppar kunde professor Jim Allison aktivera immunsystemet och bota möss från cancer. Och detta var startskottet på det största genombrott som skett i cancerbehandling i vår tid, immunonkologi. Det betyder att man tar fram läkemedel som aktiverar immunsystemet så att kroppens eget immunsystem angriper cancer. Det är oerhört effektivt. Det kommer redan miljontals av liv. Och det är också därför Jim Allison fick årets Nobelpris i medicin. Immunonkologi betyder i kort att vi aktiverar immunsystemet. Det är väldigt, som sagt, vi kan bota miljontals patienter. Trots detta kommer ungefär en tredjedel av alla patienter, eller alla människor som finns idag, att avlida i cancer om inte behandlingen förbättras ytterligare. Det är det Alligator här får göra förstås. Vi utvecklar nästa generations immunterapi. Tumörriktad immunterapi. Det betyder kort och gott att vi använder samma verktyg som alla andra immunonkologibolag. Vi använder terapeutiska antikroppar. Vi riktar dem mot etablerade signalvägar i immunsystemet för att aktivera immunsystemet mot cancer. Skillnaden är att alla våra produkter ska ha starkare effekt på immunsystemet i tumören än i resten av kroppen. För att fokusera immunattacken och för att reducera biverkningar. Och här är Alligator pionjärer. Vi har idag en pipeline med 5 produkter i preklinisk och klinisk utveckling. Alla i framkanten inom sitt område. Och vi har en affärsmodell som går ut på att vi tar fram sådana här tumörriktade immunterapier från idé och driver dem ända in i klinisk utveckling på cancerpatienter. Det som är något unikt med Alligator är att vi redan har levererat på vår affärsmodell. Vi har ett avgörande avtal med Johnson & Johnson, världens största hälsobolag. Det uppgår på 700 miljoner dollar. Vi har idag fått knappt 50 miljoner dollar av dem. Och baserat på de intäkterna är vi väldigt välfinansierade. Vi har pengar på banken för mer än 2 års fortsatt utveckling av samtliga våra produkter. Våra framgångsfaktorer är i huvudsak 2. Det ena är en väldigt stark teknologiplattform. Vi har idag allt vi behöver för att ta fram nästa generations bispecifika antikroppar. Upp till vänster, vårt antikroppsbibliotek. Det betyder i korthet att vi kan ta fram i stort sett vilken terapeutisk antikropp som helst mot vilket target som helst. Upp till höger, vår FIND-teknologi, en evolutionsteknologi som gör att vi kan förbättra i stort sett vilken egenskap som helst, förbättra den ytterligare. Sen har vi förmågan att fusera de här antikropparna till dubbel antikroppar, så kallade bispecifika antikroppar. Där man alltså tar 2 stycken läkemedelsmolekyler och slår ihop dem till en molekyl med överlägsna egenskaper. Och dessutom har vi etablerat en produktionskapacitet så vi själva kan generera de här produkterna fram till den fas när vi lägger ut det för klinisk produktion, så att säga. Den andra styrkan hos Alligator är vår starka forskningsmiljö. Vi är 50 personer på Alligator idag, 43 arbetar inom forskning och utveckling. 2/3 av dem är disputerade inom immunonkologi, proteinoptimering. Vi har alltså 28 disputerade forskare med lång erfarenhet inom området på bolaget. Och det är ganska unikt. Vi grundades 2001 på den här proteinevolutionsteknologin. Sen har vi fortsatt driva bolaget framåt. 2008 gick vi in i immunonkologi. Och det var ungefär 5 år innan det här området blev allmänt accepterat. Så därför har vi ett försprång idag och en väldigt konkurrenskraftig pipeline. 2015, då går vår första produkt in i klinisk prövning på cancerpatienter och samma år utlicenseras den till Johnson & Johnson. Och sedan dess har vi tagit in ytterligare 4 produkter i preklinisk utveckling och nästa produkt går nu in i klinisk prövning här inom några veckor. Och vi kommer återkomma med det. Tumörriktad immunterapi. Till vänster så ser ni det som är godkänt idag. Första produkten godkändes 2011, så det är ett helt nytt område fortfarande. Det är väldigt effektivt, man aktiverar hela immunsystemet och immunsystemet angriper sen kroppsfrämmande strukturer som tumörer. Problemet är att immunsystemet när det överaktiveras också kan angripa frisk vävnad och då får man mycket svåra biverkningar. Vad vi gör på Alligator är att försöka lokalisera immunaktiveringen till tumörmiljön.
Vi har flera olika koncept för detta. Ett tydligt är att vi kan ta fram sådana här bispecifika antikroppar. Vi kan då fusera en tumörbindande antikropp och en immunaktiverande antikropp. Sätta ihop dem i samma molekyl. Och så kan man injicera den i blodet. Den kommer att cirkulera runt i patienten. När den väl hittar tumören så binder den där och fastnar, så den ackumuleras i tumörmiljön. Sen har vi tagit ett steg längre. Våra produkter kan cirkulera inaktiva, så att den immunaktiverande delen aktiveras först när den binder till tumören. Och på så sätt kan vi ytterligare lokalisera immunaktiveringen just dit där vi vill ha den. Marknaden inom immunonkologi har tillväxt väldigt snabbt. Första produkten godkändes 2011. Så vi börjar på noll 2011. Förra året var försäljningen 11 miljarder dollar. Främst PD1 och CTLA-4-produkter. Förväntas öka till ungefär 40 miljarder dollar inom 5 år. Så en oerhörd utveckling. Och här har ju också lett till en enorm konkurrens. Det här är det hetaste området inom läkemedelsutveckling, alla kategorier och någonsin, ska jag säga. Idag är det ungefär 1000 produkter som kallas för immunonkologiska läkemedel. Hisnande siffror. Tittar vi mer specifikt på de som faktiskt kan etablera ett immunitet mot cancer som ger långvarig överlevnad baserat på immunsystemet, så är vi nere på kanske 300 produkter. Fortfarande enormt många. Det här är i stort sett uteslutande antikroppsbaserade immunaktiverande läkemedel. 7 på marknaden, det är PD1, CTLA4. Båda fick Nobelpris i år. Fas 3 är också PD1, CTLA4. Sen kommer det lite mer nya targets, nya produkter. Går vi in och bara tittar selektivt på nästa generations produkter, de som står i blått här. Bispecifika antikroppar, när vi har dubbla enheter i molekylerna, så är det ungefär 90 produkter i preklinisk utveckling främst. Och tittar vi ännu snävare, de som faktiskt är tumörriktade, som har sin främsta aktivitet i tumörmiljön, så är det inte så väldigt många längre, kanske 25 produkter totalt. Och här har Alligator en väsentlig andel av dessa. Vår pipeline har idag 5 produkter från preklinisk till klinisk fas. 10-13 är i klinisk fas 1, utlicensierade till Johnson & Johnson. Och jag kommer prata betydligt mycket mer om den här produkten. 10-15, här är vi först i världen med ett nytt koncept. En tumörlokaliserande CTLA4. Den bygger alltså direkt på Allisons Nobelprisupptäckt, men tar det ett steg längre. Och den är vi precis på väg in i kliniska studier med. Och sen har vi ytterligare 3 produkter som kommer gå in i klinisk prövning inom de närmaste 2,5 åren ungefär. Låt oss titta på 10-13 först. Här är först en kort genomgång av immunsystemet. Väldigt komplext, men det kan också göras ganska enkelt. 2 huvudsakliga funktioner finns. Att identifiera kroppsfrämmande strukturer och att sen angripa dem. Till vänster har vi den funktion som identifierar antigenpresenterande celler. Det är som en anslagstavla. De plockar upp allting i kroppen och visar det på sin yta, och det som är kroppsfrämmande kan då hittas av den andra funktionen, poliserna, T-cellerna. Det är de som utför angreppet. Vad 10-13 gör här är att de aktiverar presentationen, det vill säga det blir som att anslagstavlan lyser upp. Antikroppen kommer binda till dendritcellen, och det visas mycket effektiva vad som ska angripas. Tittar man på den här interaktionen i mer detalj, det är till höger bilden, så visar den gula cellen då till vänster i den högra bilden det som ska angripas, en tumördel. Det uppfattas av T-cellen som något kroppsfrämmande. T-cellen förbereder sig för angrepp. Innan T-cellen angriper ställer den en kontrollfråga. Är det farligt eller inte? Och där finns en väldig massa signaler som då talar om hur farligt det är. Det är de röda och gröna signalerna här. Tittar vi på de röda först, så ser ni PD1, CTLA4 längst upp till höger. Det här är signaler som talar om att det är ofarligt. T-cellen får signalen, detta är kroppsfrämmande, men det får också en signal att det är ofarligt. Och då låter T-cellen detta vara. Tumörerna använder sig av detta
De uttrycker den här typen av signaler på sin yta just för att undkomma immunsystemet. Så de signalerna måste man blockera. Det är sådana läkemedel som är godkända idag. CTLA-4-blockerare, PD-1-blockerare. De andra signalerna säger att det är farligt och de vill man aktivera förstås. CD40 här är den andra typen. Som ni ser är det den enda signalen som går åt andra hållet, det vill säga som aktiverar antigenpresentationen, som får anslagstavlan att lysa upp. Den är därför väldigt intressant för kombination med den andra typen. Men i stort sett samtliga de här signalvägarna tittar man på nu i klinisk utveckling. Vi har slutfört en studie på alligator. Sen har Johnson & Johnson tagit över och de håller på att slutföra en andra studie nu. Totalt sett har vi mer än 100 patienter i de här studierna. Vi tittar fortfarande bara på säkerhet och det som vi väntar närmast framåt är att inleda en kombinationsstudie med PD-1. Men det är Johnson & Johnson som håller i all utveckling och det är de som betalar för allting. Avtalet med Johnson & Johnson är dock inte begränsat till att de betalar allting. Det är ett väsentligen bättre avtal än så. Vi har i dagsläget fått nära 50 miljoner dollar, nära 400 miljoner kronor. Och totalt så har vi under utvecklingsfasen ungefär 350 miljoner dollar i möjliga milestones. Och nästan lika mycket då när det väl har nått marknaden i försäljningsmilestones. Utöver det har vi ungefär 10% royalty på all framtida försäljning. Och det går snabbt att räkna ut om det här blir en miljarddollar försäljning på den här. Vad det gör för alligator. Konkurrenter finns det definitivt. Vi ligger i framkanten där de fyra översta bolagen här ligger jämsides. Men Roche och Seattle Genetics har tydliga problem med tolerabilitet. Så att i princip är det Alligator och Apexiden som ligger först här. Så man kan väl kort sammanfatta det som att vi ligger i framkanten. Vi har ett unikt target och vi har en väldigt stark partner på den här produkten. Och vad vi tror är att vi har den bästa profilen. Just för att vi har tumörriktat aktiviteten. Så lite ödmjukt kan man säga att vi är först, bäst och starkast. Men vi återstår att bevisa detta. Vi har idag nu, Johnson & Johnson driver detta så vi kan fokusera all vår kraft på nästa projekt. 10-15. Här är vi alltså först i världen med ett helt nytt koncept. Där tar Allisons CTLA-4 upptäckt ett steg vidare, en tumörlokaliserande CTLA-4. Det är också en kombinationsbehandling i en produkt. Vi har två immunaktiverande läkemedel i samma struktur. Dessutom kan man se det som en modell för årets Nobelpris. CTLA-4 fick Allison medicinpriset för, det är alltså Target. Metoden vi använde för att ta fram CTLA-4, vår FIND-teknologi, är en vidareutveckling av den evolutionsteknologi som Arnold fick Nobelpriset för i kemi. Och antikroppen är framtagen med fog display som är den metod som Winter och Smith fick Nobelpriset för kemi alla tre i år. Produkten kan dessutom tillföra inte bara den effekt som man får av att använda båda läkemedelsmolekylerna samtidigt. Utan vi tror dessutom att vi kan få ytterligare bättre effekt baserat på att de sitter ihop i samma struktur. Det är för att de kan dra ihop immunceller och öka kommunikationen mellan immunceller. Och det är något vi har visat idag. Här är ett exempel. Den huvudsakliga verkningsmekanismen, att slå ut immunsystemets bromsmekanismer. Den blåa linjen visar den maximala effekt man kan få av att blockera eller använda både CTLA-4 och OX40 antikroppar samtidigt. Den gröna linjen är alltså 10-15. När de sitter ihop i samma molekyl får man flera gånger bättre effekt. Och detta översätts även i antitumöreffekt. Här är en tumörmodell, en blåscancermodell. Man botar runda drag 65% av mössen i den här modellen. Det är imponerande, men det allra mest intressanta med immunterapi och den här produkten. När man väl har botat mössen så blir de immuna. Så man kan spara dem flera månader efter senaste behandlingen, ge tillbaka tumören och då är de helt immuna. Och det är det som visas i den högra bilden. Man har gett tillbaka tumören vid tiden noll, men den kan inte växa igen. Och det är därför patienterna som behandlas med immunonkologiska produkter får långtidsöverlevnad. Det är det som är uppsidan med det. Är det översättningsbart?
Ja, det är det sällan när det gäller djurdata, men i detta fallet vet vi att det är det. CTLA-4 är kliniskt bevisat effektivt och det är därför Allison fick Nobelpriset för det. Vi vet att det kommer att fungera i kliniken. Problemet med den CTLA-4-produkt som redan är godkänd idag är att den är så väldigt toxisk. Den har mycket biverkningar. Och här har vi hittat en vacker lösning. Vår produkt lokaliserar till tumörmiljön och aktiveras selektivt i tumörmiljön. Till vänster ser man en bild på när man tittar på olika behandlingar som påverkar immunaktiveringen i en tumör. Längst till vänster utan behandling, sen kan man behandla med OX40, då kan man aktivera immunsystemet lite. Den gula med CTLA-4 kan man också aktivera den, men 10-15 är våldsamt mycket bättre. Men det mest intressanta i våra ögon är till höger. Den har ingen effekt i andra delar av immunsystemet. Det vill säga att vi kan aktivera immunsystemet i tumören utan att påverka det resten av kroppen. Och därmed möjlighet till god effekt utan biverkningar. Vi påbörjar klinisk studie inom kort, inom ett par veckor i planen. Och det är en traditionell dosökningsstudie för att titta på säkerhet. Men då kan man säga att det viktiga här är just säkerhet eftersom vi är väldigt säkra på att den kommer att fungera när det gäller effekten. Ett sätt att sätta in det här i en verklighet, vi tittar på Yervoy som redan är godkänt, är alltså den godkända CTLA-4-produkten. God effekt, dålig tolerabilitet. Den säljer idag för drygt, eller för förra året, 2017, drygt $1 miljard. Och då pratar vi om 25 000 patienter i melanom som står för i stort sett hela försäljningen och bara 25% av dem tog behandlingen. Sen under förra året, eller detta året ska jag säga, 2018, har den godkänts även i lungcancer. Så redan där kan försäljningen öka ordentligt. Fortfarande dock begränsad av toxicitet. När det gäller 10-15 har vi alltså en stor möjlighet att förbättra både effekten och minska biverkningarna. Det stora uppsidan är också att vi vet vilka cancerpatienter som kommer svara på den. Det har vi lärt oss från Yervoy. Och vi har en möjlighet att få mycket bättre marknadsandel genom att vi kan minska toxiciteten. Ett exempel kort. I melanom tar patienterna både PD-1 och CTLA-4-läkemedel samtidigt så har de mer än 50% chans att överleva sin cancer. Tar man inte de här behandlingarna har man bara några enstaka procents möjlighet att överleva. Så det är en fantastisk effekt. Trots det är det alltså bara en av fyra patienter som tar båda produkterna. Så det är så stor uppsidan är att kunna förbättra tolerabiliteten. Vi har en god finansiell situation. 478 miljoner svenska kronor på kontot. Som sagt, drygt 2 års utveckling för alla våra produkter räcker det till. Ägarlistan är ganska oförändrad. Bank International Luxemburg är svenska ägare med Göteborgssonen Jonas Sjögren i spetsen som då sitter i styrelsen också. Och sen är det främst specialistinvesterare längst fram. Så en kort sammanfattning. 10-13. Här ligger vi i framkanten. Vi har ett unikt target, en väldigt stark partner och vad vi tror den bästa profilen för produkt. Här kommer vi att förhoppningsvis under nästa år ha möjlighet att få nästa milestone i vårt avtal. Fas 2 milestones. Så det är det vi ser fram emot. Men vi kan inte kontrollera detta själva utan det ligger under Johnson & Johnson. Sen 10-15, alltså först i världen med ett helt nytt koncept med en enorm potential, en tumörlokaliserande CTLA-4-produkt. Och här kommer vi in kort att inleda klinisk prövning och redan under nästa år så tror vi att vi kommer få begynnande säkerhetsdata som visar var vi är på väg, om vi kommer att kunna ha en bättre profil eller inte. Det kommer vara helt avgörande för den här produkten. Och sen ytterligare 3 produkter som är på väg in mot klinisk fas. 10-17 kommer redan efter sommaren här gå in i klinisk fas. 5-2-7 kommer vi skicka in ansökan om klinisk prövning mot slutet av nästa år, 2019. Och sen ytterligare en produkt. Och med det håller Alligator på att bygga en solid klinisk pipeline och etablera oss som en nyckelspelare inom vår nisch av immunonkologi, det vill säga tumörriktad immunterapi. Tack så mycket. Jag kommer över hit så ska vi prata lite om bolaget.
Ja, det är spännande. Det går fort från ett litet bolag som lever på 10 miljoner i 2 år till ett stort bolag som har en 500 miljoner i kassan. Men jag vill hänga fast vid det lite grann. Du säger att ni har då 480, ja, knappt en 500 miljoner i kassan. Och så säger du att ni ska klara er ungefär 2 år och driva de här 4 projekten eftersom Jensen kör ju 10-13. Betyder det, ska vi tolka det, ägarna och investerarna, ska vi tolka det som att du behöver licensintäkter på 250 miljoner varje år? Du tänker om man får driva bolaget långsiktigt? Ja, du har en 500 miljoner som ska räcka i 2 år. Det betyder att du måste ju fylla på med 250 absolut. Varje år. Ja, och som du säger, det avtalet vi har med Johnson & Johnson kommer ju med råge täcka detta om produkten utvecklas vidare. Så att det är den typen. Affärsmodellen är lite udda på det sättet att det är stort utflöde konstant av pengar och sen då och då gör vi ett större avtal som får ge oss en uppsida. Gör vi avtal av den typen vi har med 10-13 så är ju affärsmodellen väldigt positiv. För 10-15 tror vi potentialen är ännu mycket större faktiskt. Så att där har vi, eftersom vi ligger absolut i framkanten och har möjligheten att lösa ett av de stora kliniska problemen som finns idag. Och 10-15 har ni ingen licenstagare på än? Nej, det stämmer. Nej. Där tänker vi också behålla den något längre än vi gjorde med 10-13. Helt enkelt för att skapa ett ännu större värde. Det är ju gigantiska summor. Ni har alltså ett avtal på 6 miljarder svenska kronor med Johnson. Ni har fått 10% så här långt. Knappt. Så det är mycket pengar kvar, knappt. Det betyder att den är ju, man säger backloaded, alltså man får vänta på pengarna ganska länge. Så att ni har alltså 90% kvar av de här att få. När får ni huvuddelen? Är det fas 3 eller registrering? Eller? Ja, jo, men det kan man absolut säga. Och du säger backloaded, så ska man vara medveten om att de flesta biotech-avtal är betydligt mer backloaded. Så vi har ett väldigt bra avtal i det avseendet. Vi har väsentliga milestones under den tidiga utvecklingen också. Men det är helt klart så att den största delen kommer ju då i samband med godkännande fas 3-studier som läser ut registrering och sen påbörjande försäljning. Men mer, som sagt, mer än hälften av våra milestones kommer ju innan försäljningen påbörjas. Och det är ganska unikt för ett så tidigt avtal. Jag vill ändå hänga fast där, för det är intressant om fastnar de här siffrorna, för det är så mycket pengar, men ni gör ju av med mycket pengar samtidigt. Ja. Och nu gör Jensen det här proof of concept fas 2. Hur lång tid tar det innan de går till marknad? Är det 4 år, 6 år? Ja, jag tror att man ska... Traditionellt så tar det mellan 8 och 10 år att utveckla ett läkemedel och komma till marknaden. Det ska man vara medveten om. Och de första produkterna som kom nu, PD1, framförallt Merck's Keytruda, den gick våldsamt snabbt och de kom till marknaden på 4 år. Men det kommer inte att upprepas för många andra produkter, utan nu får man räkna med att det är som vanligt igen, att vi pratar om 8 år åtminstone, klinisk utveckling. Vi har varit i kliniken i 3 år, så jag skulle nog säga 5 år till är ju ett i best case scenario. Så det betyder att för att ni ska rulla på här så behöver du sluta andra avtal för 10-15 och några andra? Ja, egentligen inte, utan vårt avtal med Johnson & Johnson, så länge produkten går framåt enligt de planer vi har, så kommer det täcka våra utvecklingskostnader. Okay. Men vi kan ju kanske inte vara helt säkra på att vi får alla milestones, så att, naturligtvis måste vi ha det också. Har vi några frågor från auditoriet? Hur ger Alligator bättre genomgångar till sina aktieägare? Alltså den information vi ger ut är samma till alla. Utan vad man kan tänka sig att om man kan träffa oss personligen, så kan man förklara varför våra produkter är unika. Men vi ger inte någon annan information på de här genomgångarna, det gör vi inte. Ytterligare frågor?
Ni fick 30 miljoner svenska kronor här i november. Det stämmer. Ett projekt som heter 10-1. Ja. Vad är det för något? Jag hittar inte det i er pipeline. Det ligger lite utanför vår pipeline och det är inte vi själva som driver produkten, utan detta är ett samutvecklingsprojekt vi har med det koreanska bolaget Apklon. Och detta är ingen immunonkologisk antikropp, utan det är en annan variant av Herceptin kan man säga. Ett godkänt läkemedel, och konceptet har varit att ta fram en ny produkt som slår mot samma target men på en annan plats och då ge starkare effekt tillsammans. Och eftersom det inte är immunonkologi har vi inte velat in i vår pipeline, men vi har alltså ett ägande till, eller säga, en rätt till intäkter på det här projektet eftersom vi har med att ta fram det utvecklingen i grunden. Och om du tittar framåt, hur ser det avtalet ut? Är det av samma dignitet? Eller? Nej, det är det inte. Det är ett betydligt mindre avtal, men det finns ändå en klar uppsida om det kommer till marknaden och man får royalties, men det är ändå betydligt lägre royaltyhalter också. Har vi några frågor från bordet, golvet? Nej, då fortsätter jag. Du nämnde så här lite att råttorna och mössen blir immuna. Betyder det att om vi nu går till kliniken, att efter en behandling så kan du ta ut plasma, för det är antikropparna som cirkulerar som du vill, skulle du kunna ta ut dem och sen spara dem, och om och när patienten får ett recidiv, att patienten kan behandla sig själv med sin egen? Ja, det fina med detta är att det inte behövs. Det finns ju den typen av behandlingar också där man tar ut patientens celler, ökar dem i antal och sen ger tillbaka dem. Det behövs inte här. Immunsystemet har en unik förmåga att anpassa sig, att upptäcka nya förändringar. Så tumören förändras hela tiden, alla cellerna muterar på olika sätt. Men immunsystemet upptäcker nya förändringar och kan då skapa en attack mot även de nya förändringarna. Så fort immunsystemet fått överhanden, fått kontroll på tumören, så har den ofta möjlighet då att hålla tumören stången oavsett hur den utvecklas. Så immunsvaret menar du står kvar för resten av patientens liv? Det finns god möjlighet. Det är ungefär som en vaccination på det sättet. Ja. Skillnaden är ju att patienten redan har cancer. Man vaccinerar inte mot något som man kanske får, utan man ser till att immunsystemet hittar och identifierar cancern och känner igen alla de delar som cancern skiljer sig från den normala vävnaden, och sen kommer immunsystemet ihåg den här informationen. Ja, har vi ytterligare någon fråga från publiken? Då Per, får jag tacka dig så hemskt mycket. Tack så mycket och lycka till.